Statens maritima och transporthistoriska museer driver 4 museer i 3 städer. Marinmuseum i Karlskrona berättar om den svenska marinens historia, om stormaktstidens sjöstrider, kalla kriget och nutiden. Museet är ett självklart besöksmål i världsarvet, örlogsstaden Karlskrona. Sjöhistoriska museet i Stockholm berättar människans flera tusen år långa historia till sjöss. Museet har nätverk över hela landet, ger fartygsstöd och k-märker fritidsbåtar och fartyg. Museet arbetar sida vid sida med engagerade volontärer och föreningar. Vasamuseet i Stockholm är med 1,5 miljon besökare per år Skandinaviens mest besökta museum. Här får du ta del av historien om skeppet som sjönk 1628 och bärgades 333 år senare. Vi lyfter även de historier som sällan berättats. I utställningen Kvinnorna möter du 1600-talets kvinnor. Järnvägsmuseet i Gävle har en världsunik samling av över 300 fordon från mitten av 1800-talet fram till idag. Järnvägsmuseet byggs nu om för att skapa ett helt nytt och modernt museum. Under tiden arrangeras resor med historiska tåg i hela landet. Vrak, Museum of Wrecks, blir myndighetens 5:e museum och kommer att öppna i Stockholm år 2020. Museet baseras på våra marinarkeologers forskning och berättar om Östersjöländernas gemensamma historia som göms under ytan. Verksamheten sträcker sig längre än till museiarenorna. En väghistorisk samling med allt från cyklar till väghyvlar finns utanför Eskilstuna. Och vid Arlanda flygplats finns en samling med ett 40-tal flygplan, det äldsta över 100 år gammalt. Vi bedriver forskning i samarbete med universitet och högskolor. Forskningen ligger till grund för våra utställningar, men har även fler viktiga syften. En av våra största utmaningar är att byta Vasas stödstruktur, då nuvarande stöttning inte avlastar skeppet tillräckligt bra. Med nya forskningsrön och samarbeten skapar vi förutsättningar för ett långsiktigt bevarande. Vi är en av Sveriges ledande myndigheter när det kommer till hållbarhet och samarbetar med ett 50-tal aktörer inom Skandinaviens främsta attraktion, Djurgården i Stockholm, för att välkomna besökare till den unika nationalstadsparken. I samlingarna finns 1 400 000 fotografier, 70 000 ritningar, 60 000 böcker och 141 000 föremål, från litet till stort. Myndigheten har 220 medarbetare, från utställningsproducenter och pedagoger till lokförare. Statens maritima och transporthistoriska museer är med 2 miljoner besökare per år Sveriges mest besökta museimyndighet. Vi vidgar människors världsbild genom kunskap, upplevelser och engagemang.